Let's continue. Han är frälsigt att dricka vatten i Tetra Pak. Man vet aldrig vad som kommer hända en torsdag på kulturhuset. You got a bottle. Yeah, but it's sparkling. Det finns lite merch som man vill köpa sen där borta. Ni vet hur det funkar. Thank you.
Tack så mycket. Du har några tur.
applåd på. En varmaste applåd för till bandet. Carla, Elias och Christian. Alexandria, eller Alexandria, jag vet inte hur hon uttalar det. Up next i alla fall. Hoppas det är tungt. Nu kommer en riktig banger. Äntligen. Thank you.